Bara 2 månader efter att tunneln under Hallandsåsen invigdes har nya problem upptäckts. Flera tåg som åker genom tunneln har börjat oförklarligt skaka i högre hastigheter. Trafikverket har därför beslutat att sänka tågens hastighet från 200 km i timmen till 140. På Hallandsåsens stationscafé arbetar Thomas Bodin och han upplever beskedet av ännu ett problem som mycket oroande. Allt vad det har kostat liksom, och man tror ju liksom att det ska ta stopp någonstans ju. Men när det nu fortsätter och bara blir bekymmer, så det är klart att man tänker att vad är det som håller på att hända där? Men på Trafikverket försäkrar ansvariga att det är säkert att åka genom tunneln och att sådana här problem är acceptabla. Ja, alltså, vi kan ändå hålla en hastighet på 140 km i timmen utan bekymmer. Det får inga konsekvenser på tågtrafiken, så att absolut, det tycker jag att det är, och vi håller på att utreda och ska fixa till detta så snabbt det går bara. Nu när man vet att det kanske inte är riktigt så där himla stabilt, så känner man sig nog inte så här himla jättesäker. Det gör man inte.